Det är alldeles utmärkt. Tänk att få förmånen så här på morgonen då att träffa ett styrelseproffs. Ja, det får väl visa sig efteråt hur stor den förmånen är. Du har ju faktiskt då jobbat mycket i styrelser och sånt där. Vad är det som gör att det är så här spännande, kul utveckling att jobba i styrelse? Ja, spänningen och utmaningen ligger väl i att man har fått ägarnas förtroende att leda och utveckla företagets långsiktiga strategi och för att framförallt att skapa långsiktig och stabil tillväxt tillsammans med vd och företagsledning. En sak som jag tänker över är det här med ordföranderrollen. Behövs en ordförande? Jag tror att ordföranderrollen är den viktigaste i en styrelse, för det är ju så att det är ju inte bara de som pratar som har någonting att säga, utan många gånger så är det ju de i ledamöter som sitter i styrelsen som är kanske tysta och tillbakadragen som har väldigt mycket klokt att säga. Och som styrelseordförande så gäller ju att se till att alla kommer till tals. Det tror jag är en av de viktigaste rollerna. Jag tror dessutom att som ordförande så jag har sagt lite utmanande någon gång att det är ganska bra att ha råd att betala resan hem själv. För jag tror att det är väldigt farligt när man som styrelseledamot eller så framförallt som ordförande sitter i den situationen att arvodet är viktigt. Då tror jag man är farligt ute. Har du genom åren känt att du blivit bättre och bättre som ordförande? Ja, det är ju en fråga som andra ska bedöma egentligen. Det är ju svårt att recensera sig själv, men det är klart att med ålder och om man nu får lägga till visdom så har man blivit mer ödmjuk och mer prestigelös, så att säga, vilket jag tror är väldigt viktigt, för att man måste i alla sammanhang sätta bolagets bästa, och det tror jag många glömmer, att det är liksom där man sitter. Mm. Du, vad trevligt med en kopp kaffe. Ja, tack så mycket. Tack. Framförallt var det gratis också.